Me interesó, Mickey. Я тру medium, bro. Oh, я ще medium. Textures low, meshes low. Chill, chill, yes, fight on, you fight on. Ressa, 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 ressa. Och sen går next to report performance. En här, disabled. Hydra, hydra. Oj. Det där är det viktiga. Jag kan inte se han, det är kastat, det är kastat till. Ah, ja. Bro, det är tre pusher, alla är här, alla är här, alla är här! That should be good. Annars, nej, nej, nej. Alla är tre pusher här! Ressa, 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 ressa! Da-da-da-da! Är ni här, är ni här? 180 V-bucks, where that shit come from? Oh, even. Bravo 1 HP, Bravo 1! Shop, vad fan, vad är det som finns? Rotate, rotate. Blitz död! Pika rotate, pika rotate, pika rotate, pika rotate. Pika rotate. Pika rotate. Pika rotate. Ah, bro, 4th of July, man. Jag dör. Ah, fint, fint. Han är rotate. Monty, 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 Monty. Du vinner. Ja, bro. Spela bara tid, spela bara tid. Nej, tyst. Låt mig spela. Vad är det här för... Slå bara han. Get on the presidential table! Get off! Get off! Get on the presidential table! Get on the presidential table! Ey, vad fan sa jag? Bro, ställ dig på Obamas bord! Oh my days! Ey, jag blir fett rädd! Okej, palla inte kör Rainbow längre, jag palla inte. Vad sköttes? Oh my days, jag blir fett rädd, bror! What? Han skulle slå mig! Jag hann backa till, tror jag. PD the carrier med noll ljud. Ey, Skibri Sigma, deras Skibri Sigma ass. Vänta, Skibri, gå inte ut, gå inte ut, gå inte ut, jag vill se hur mycket jag får.